Ja, välkomna kamrater. Det finns en del saker som EU kan göra mindre av och också lägga sig i mindre. Men det finns också en del saker som EU borde göra mer av. Ett andra förslag som ni presenterar idag är att man ska kunna utlokalisera personer som avtjänar fängelsestraff till andra länder. Hur vill ni att det här ska fungera? Ponera att du är en mördare. Du kanske har mördat en oskyldig pappa i en gångtunnel. Den mördaren sitter nu och tänker, ja. Men jag träffar polarna snart på kåken i Sverige. Då kan jag gå runt där och spela mangas bland andra kriminella och säga, jag är med i den här grupperingen. Mm. Han kommer inte vara lika tuff när han hamnar på ett bulgariskt fängelse och känner ingen. När han är långt ifrån sina kriminella, äckliga vänner. Det är en sak som är bra. Det är en annan sak som är bra, det är att en svensk fängelseplats kostar ungefär 3 600 kronor. Skulle den här äckliga mördaren sättas på en säkerhetsplats så kostar den 14 700 kronor av dina skattepengar. Det är sinnessjukt. Och så ska vi inte ha det. Hur mycket pengar skulle Sverige kunna spara på det här? Ja, du kan ju ta 14 700 och så jämför det med 66 kronor. Och så slår du ut det på en 10-årsvolta till exempel. Och i mitt, om jag fick bestämma, vilket jag tyvärr inte får göra, så skulle det inte vara någon livstid där han är ute efter 10-12 år, utan han skulle aldrig, så som aldrig, komma ut. Han skulle dö i fängelse. Ni vill riva upp asylrätten. Vad betyder det konkret? Det betyder att man slutar att laga och lappa på ett system som är anpassat till efterkrigstiden, det vill säga andra världskriget, och se till att man bygger upp någonting nytt som är anpassat till de flyktingströmmarna som har varit nu. Och det system som har varit är uselt. Det har gjort att de med både pengar och fysiskt starka människor kan söka sig i stort sett var de vill. Medan kvinnor och barn, de som vi verkligen vill prioritera, har blivit drabbade och fått vara kvar i krigshärdarna. Det är fel och orättfärdigt. Hur vill ni förändra migrationspolitiken inom EU och ändå bibehålla folkrätten? Så här, prioriteringarna som vi inte har varit ensamma om att lyfta fram, det är att vi vill rädda liv på riktigt. Inte bara sitta hemma här i EU och slå oss på bröstet och säga, titta, we in Sweden, we took the most people. Vi ska inte sända godhetssignaler, utan vi ska på riktigt rädda liv. Vill man göra det och satsa på de pengarna som vi har kastat in i ett misslyckat integrationsprojekt och lägga det på första icke-krigsdrabbade land och bygga upp på riktigt med utbildning och satsningar på de som flyr för att de sen ska kunna åka tillbaka och bygga upp sitt land på riktigt. Det gynnar människor på riktigt. De människorna som behöver komma bort därifrån, det kan vara hedersutsatta kvinnor som inte längre kan vara, inte heller i närheten, utan behöver fly mot Europa. De ska komma tillbaka. De ska komma hit.